Skönt att den äntligen kommer. Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Ja, alltså förstår ni, det här är det jag har stått ut med idag. Och jag får lite psykos. Dels han är så långsam. Och han bara ska inte göra det han ska göra liksom. Ja. Mm. Jag har ju varit vaken sen, när var det? Strax efter 7. Jag hade utsläpp av hästar. Och så... Och så filmade du med den kameran. Jag kände för det, jag fick lite feeling. Busigt. Ja, jag har ju vaknat 7 och det har inte han här. Och han, jag menar, han har fått något ryck idag. Ja, men jag tänkte vlogga. Jag har varit sjuk hela veckan. Vilket var tråkigt. Ja, det luktar bajs och vi ska åka. Vi ska åka till Karls föräldrar för att de ska ikväll åka iväg utomlands. Så att vi kommer ha ansvar över deras katter och huset och sånt här. Så då tänkte vi att vi åker dit nu efter jag har varit i stallet. Och sen så är vi där hela dagen för att det ska vara 19 grader idag. Så att jag vill sola. Så ska vi bara mysa här, liksom hänga på landet liksom. Och sen ikväll är det Eurovision. Så det ska bli så kul. Och jag passade på att göra stallet nu när jag, vad heter det, var där och tog ut. Nu ska vi se något, jag ska bara skriva på ett avtal. Nu har jag bockat av det. Ja, så vi ska helt enkelt hänga hos Karls föräldrar nu lite framöver. I 2 veckor kanske. Jag minns inte hur länge de ska vara borta. Ja, så att, i alla fall. Här har jag påbörjat. Jag har packat bara för idag till imorgon. För att jag kommer ta lite, alltså dag för dag. För att jag kommer ju hänga mycket här inne i stan och jag har ju hästen här. Så att imorgon har jag bland annat, ja, exempelvis jag har middagsfoder. Så ska jag rida i samband med det. Ja, då kommer jag svänga förbi här hemma. Men nu har jag packat så här solkläder och en sweatshirt till ikväll. Ja, det här ska bli jättemysigt. Ska det. Mm, den här ska jag ha med. Vi har väntat så länge på just den här. Finns det någonstans jag kan panta in dig? Ja, det här kör vi på. Bara simpelt. Och min tote från kollektionen jag gjorde med Naked. Alltså den här är grym, alltså jag har alltid den här när vi ska någonstans. Den är så rymlig och stor. Ja, ni hör ju anfall jag är för att jag har varit förkyld i veckan. Men, nu börjar vi bli redo. Är ni redo pojkar? Ska vi åka? De ska in i buren. Ja, du med. Nu kommer jag missa, glömma saker. Typ. Vi ska med resväskan. Har du laddat med dig? Ja, det har jag. Funkar. Har jag laddat med mig? Nej, men det är ditt problem. Kom nu. Alltså, den ska vi med oss. Hej iPhones. Hej för dig. Då är det ställning. Ta en bit på mig med mig och pojkarna. Så. Vad har du där bak? Påsar och glukosamin. I'm just a girl. Hej, Alfons. Får du sitta i mitten? I'm just a girl. Fattar du varför jag har den på huvudet? Kasper. Kasper. Sådär, nu har jag landat här i solen. Har smörjt in mig. Ska se vad klockan är. Den är 11.46. Jag ska kolla UV-index. UV. Ja, det är 4. Nu syns det inte, men det är 4,8. Så det är ganska högt. Pojkarna håller på här. Kasper, han är här någonstans. Och rullar i kattmynta. Alfons, han är till, på min vänstra sida här. Och käkar gräs eller vad han gör. Och jag ska ligga här. Och ta det lugnt. Jag har förberett lite coleslaw. Så jag ska ha till lunch. Vad var det vi skulle ha till coleslawn? Korv? Grillat? Ja. Är det sådana tjocka eller? Ja, tjocka och smaklösa. Mm. Smaklösa? Nej, men utan vanliga grillkorv. Mm, gott. Och så har jag köpt lite salladsost. Det är typ som fetost. Skulle du gå iväg eller skulle du ta bilen eller hur tänker du? För jag hade behövt gräddfil eller någonting till korslan. För nu har jag bara majonnäs där i. Kolla på grävlingen då.
Men han bara rullar. Mm. Mys. Mys. Men hallå Kasper. Får jag se på The Grandmaster? Wow. Wow. Mums. De är lite bleka nu. Mm. Ligga in och gotta till sig. Ja, det får de allt göra. Och jag ska göra klart min coleslaw. Slå. Vi glömde ju då att köpa crème fraîche. Så Carl åkte till lilla byn här och köpte crème fraîche. Så vi kan ha i lite av det. Så. Yummy, yummy. Gott. Var det en varm eller? Mm-hmm. Så man bränner sig. Mm. Ja, nu har jag då fått en speta i min fot. Ah, det är ont. Jag kommer inte få ut den här. Hej Kasper. Okej, jag ska inte filma mina fötter för det är fotfetisch. Säkert hos någon. Hej, hej, vad det ser ut. Vad det ser ut. Chillin, chillin. Vart är en katt? Klockan har nu hunnit bli 16:30 och jag har spenderat många timmar ute i solen. Så jag får nöja mig för dagen. Carl ville nu åka ner till samhället här och få podcast. Ja, så vi ska ta bilen och göra det. Ja, men det var skönt att bara koppla av. Och sen, jag la precis en jättespännande order. En order på någonting som har varit slutsålt. Så att jag blev skittaggad och jag måste springa in och berätta för Carl vad det är jag har beställt. För att vi har pratat om det. Ja, nej, men nu så ska jag hitta kläder och så ska jag byta om. Greedy. Lisa's cooking show. Yeah. Alltså jag har fortfarande den där spetan i foten. Den känns varje steg jag tar. Stickan. Ja. Speta, jag är inte uppvuxen med att säga speta. Speta säger man här. Ja, jag vet. Och jag har börjat säga det. Det heter sticka. Nej, det heter flisa, säger jag. Sticka heter En flisa. Vänta, du ska ta den här också. Uppåt, eller där jag är uppväxt, inte säga eller sticka. Eller jag är uppväxt, sticka. Nej. Vi är uppväxta med det jag sa. Du är från Göteborg. Ja, det var Nej. Flisan. En flisa. Flisan. Ja, nu ska vi se. Vad är klockan? 5. Och jag ska nu ta och göra en sallad. Och så ska vi ha... Ja, det är bara sallad och gurka. Med en sån här. Jag älskar de här. De är jättegoda. Carl, han snackar om att åka iväg och spela Pokémon. Alltså, vad är det här? Det är bara Pokémon hela tiden. Nej, du måste hänga med nu. Men varför måste jag hänga med? För jag behöver din mobil. Vad behöver du mig för? Eller jag behöver inte dig, jag behöver bara din Pokémon. Men ja, om du du kan ta min mobil så sitter jag och kollar på TV. Nej, du får följa med. Det går snabbt. Fast ärligt talat, det är så mycket bättre att ha en kille som vill spela Pokémon än som dräller och gör andra konstiga grejer liksom. Faktiskt. Så jag uppmuntrar dig i ditt Pokémon. Men, vi får ta oss något och fixa med maten då. Mm. Vi har köpt kött. Jag har köpt någon typ av så här barbecue-kött. Karls föräldrar åkte vid typ 5. Nej, vad är klockan nu? Jo, klockan är 5 nu. De åkte 16:30. Eller? Ja. Ja. Och så ska de åka till Bali. Låter ju härligt. Det hade man inte sagt nej till. Men alltså idag, det har varit så varmt ute. Så att det har varit väldigt härligt. Är du trött? Du med. Det finns vidriga människor ute som kan göra dumma saker. Och... Njam. Mm. Det här köttet var faktiskt väldigt gott.
Vad gör du? Ja, vad gör du? Hej på dig. Okej, här har vi en skål. Vi behöver en till skål. Vi tar de här bautaskålarna då. Här har vi limited edition. Det är cheddar och gräslök. Så att det är egentligen inget jättespeciellt. Men jag älskar cheddar. Och ost, chips och allting. Ja, det luktar som vanliga chips. Men alltså, de här är jättestora. Ja, och sen säger det regel att inte äta innan programmet börjar. För då ska vi sitta som... Annars börjar jag boxas. Ska vi sitta... Men alltså man kan inte göra det, för då är allt heller... slut. Man kan inte ställa fram en chipsskål 20 minuter innan någon. Men du får börja lära dig att handskas med dina känslor. Ja, alltså jag har bara den här då. Jag tar den här lilla. Men det räcker. Vad ska jag göra? Leta, det finns ju gott om skålar här. Hon har typ 8000 skålar. Okej, ska vi se hur många sekunder du tar på mig när jag hittar en skål? Ska jag ha det här lilla i den här? Okej. Vem bryr sig? Det är ju fel! Ja, smak som alla andra chips. Och jag, alltså oj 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 vad jag kommer behöva min PK. Jag har varit vaken sedan 07. Vart är min PK? Där. Jag har varit vaken sedan 07. Och tog ut hästar. Så I need this. Alltså nu är jag så taggad på Eurovision. Jag har ju inte kollat på några deltävlingar. För att jag vill ha liksom så här first impression. På bidragen. Fast det hade ju dock varit kul någon gång att kolla på alla deltävlingar och följa. Men det är lite sån känsla. Det är från när jag var liten. Man kollade ju bara på finalen. Och då var det liksom så kul att liksom så här ge first impression på alla bidrag som är min syster och så här. Det ska bli kul, för de enda jag har koll på, det är ju Sverige då obviously, det är Norge. Hennes låt tycker jag är jättebra. Och sen har jag har inte ens hört den. Jag har bara sett artister, men jag har inte hört låten. Jag hejar på dem. Ja, det hoppas jag inte. Det, man vill ju ha någon alltså ordentligt bra. Nej, som Loreen. Nej, det ska vara nej. Nej. Vara en jävla hittepålåt. Alltså, varför är vi bara emot varandra idag? Har du vaknat nu? Hur länge har du sovit i flera timmar? Snygg. Jag mår jättedåligt att kolla dem här. Har du provat dem här någon gång? Jag vet inte hur. Alltså, jag ser ingenting. Eller är det en läslösögon? Ja, det är det kanske. Kasper! Hej! Oj, vad hon var snygg! Visst, du ska inte ut igen. Nej. Nej. Woho! Alltså, hon är så snygg! Hon är så snygg! Märks det att jag ska ha mens om en vecka eller jag börjar gråta? Jag bara, nej. Det här går inte. Ej. Sitter ikväll, men vad spelar det för roll när Loreen levererar som bara hon kan? Nöjde med nio, det är Sverige! Kom igen nu, Robba! Our 12 points go to... Sweden! 240! Nej, nu är det sent här och jag har sovit till och från. Det var verkligen så här innan röstningen drog igång. Jag bara, nej, du, jag går och jag sover lite här. Du kan väcka mig tills röstningen kommer. Ja, jag är helt slut efter att vara vaken sedan vid 7. Så att jag ser väldigt mycket fram emot att gå och sova nu. Men alltså, vi vann, eller Loreen, alltså det är sinnessjukt. Alltså, hon har vunnit 2 gånger. Alltså hon är helt otrolig. Alltså det är liksom the superiority of this woman. Insane. Så nu kan man verkligen sova gott. Och de sa ju det att nästa år då när vi hostar så är det, vad var det, 50-årsjubileum för att ABBA vann. Alltså de måste ju ha med dem och uppträda med Waterloo. Alltså, ärligt. That would be epic.
Tusen tack hörni för att ni kollade på den här videon. Om ni tyckte om den, ta jättegärna tryck tummen upp och glöm inte att prenumerera. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!